Hjälpa, det är så fruktiga. Jag är väldigt kort nu för att jag ska lägga mig nu när jag... Det känns ju bara på mig kanske. Jag är äntligen hemma igen ifrån Spanien. Det var så roligt faktiskt. Det har varit att jag har vågat verkligen göra nya saker. Och inte bara det. Jag har åkt i stor frihet själv. Nu är jag så själv, inte sådant. Jag är egentligen ute med föräldrar egentligen, så att säga. Och det var fantastiskt. Framförallt var det Batsparken i alla fall. För det var väldigt kul faktiskt. För jag och min älskling åkte det läskigaste rutschkanan någonsin. Faktiskt. Det var väldigt roligt. Men det här kommer jag aldrig glömma. Det här är ett minne jag kommer verkligen ta med mig. Verkligen. Till det ärende förresten. På tal om det som sa precis. Allt det här tar med mig. Tänk man bara. Okej. Det var samma just. Jag tar allt det här som ett minne. Det här är minne från livet. Verkligen. Att jag varit där. Okej. Okay. Victorias störst. Ja nu. Okej. Okay. Victorias förut minne är att hon har varit i Torreja i Spanien. Okej, nu har det. Victorias förut minne är att hon har varit i Spanien i Torreja med FB-gruppen. Missan den här loggen. Det var sant faktiskt. Det är fast sant. Innan jag säger då så måste jag bara byta om till nästa... Till nästa bara. Nej, här. Men det har varit fantastiskt, verkligen. Det har jag sett. Och jag har fått nya vänner också med. Det har också varit som Tina och Sandra Melsetter som är Tinas personal. Alltså min älsklings personal. Och Anna bara, som vi kallar för Anna Panna. Till exempel. Det här vlogget är väldigt kort för att jag... Vår natt hörs imorgon. Ja, det gör vi. Jag var på pyjama. Men jag är ledig förresten. Jag glömde säga det förut. Jag ska lägga på dem på en gång. Fantastiskt. Jag är inte planerad. Vad händer nu? Vad händer nu?